So many pieces all back together now. Här vill du haggas med mig? Den då, kan du lade den? Den. Här är den. Din nej då. Här får du mot oss till el. Lade vi. Kan du lade din nej? Kan du lade din nej? Nej. Kan du lade din nej? Then.